Search and destroy. Nej, hörni, jag tänkte att vi har försökt bara två gånger. Först där. Defend the objective. Jag har aldrig insatt. Du får göra det, men om du dör så. Ja, men det är att ni dör ju, vi menar. Det är den första som kommer dö, ja. Ni kvar på. Det kan jag satsa 5 miljoner på. Hur kunde jag rätt? Kolla, du måste uppfylla min önskan. Alltså, ja, men vet du vad, det som är kul, det som säger exakt innan också, det är det som är kul. Nej, jag vet, men alltså, fatta hur sjukt det är. Jag säger, den som dör, det är Carbon, puff. Behöver du hjälp eller? Jag kan kolla lite bakom, utifall du behöver. Och kolla lite, men jag måste fokusera av. För annars kommer kameran typ... Ja, ser man när du... Only.